att producera K stycken enheter kostar C kronor. Sen är marginalkostnaden, och marginalkostnaden det är hur mycket det kostar att tillverka en enhet. Det beskrivs av K' av X som jag har skrivit här. Och ställ upp en formel som ger den totala kostnaden för att tillverka K plus A enheter. Så då skriver jag här då total kostnad. Det kommer att vara den här kostnaden C plus hur mycket det kostar då att tillverka de här extra enheterna. Och det är ju då från 0 till A. Det kommer att bli en integral. Och så sen så är det här det jag ska integrera 50 genom roten ur 2x plus 1 dx. Sådär. Så jag skriver det här som då C plus. Och så sen så tar jag den primitiva funktionen till det här. Det är då 50 roten ur 2x plus 1 från 0 till a. Och det här är detsamma som c adderat med. Och så sätter jag in a istället för x. Så då får jag 50 roten ur 2a plus 1. Och så sätter jag in nollan här. Så blir det så mycket som då 2 gånger, förlåt. Jag sätter in nollan här, så blir det 2 gånger 0 plus 1. Det blir då roten ur 1. Och roten ur 1 är 1, så det blir minus 50 kvar. Så svar. Total kostnad. Är lika med C plus roten ur, eller 50 gånger roten ur, ska det naturligtvis bli 50 roten ur 2a plus 1 minus 50. Så.